drop free, Dimitri Cleaner. She's probably fat as fuck. Come on, en profil vill på sig post Discord. Kontakt, vi var en följd här. Ja, cut chat. Sista gel går. Side från min flyg. Sköt ut skytten på BMP'n. Hab på röd rök. Har blir det Dovish och Strike igen eller? Fan, tugg HSP, sköt med ditt ansikte på. Jag smashar mig full. Sigur. Hur ser det ut, Kajer? Är det någon supplies i lort? Det är jättemycket skit. Det är vår supplies i BNP och 2000 infanterislott. Jag märker det. Kapten, lite större spridning gubbar. Det finns ingen anledning att inte slakta dem totalt. Precis. Det är logi. Vi är långt framme nu. Det är bättre om vi kommer fram samtidigt och skjuter på. Nej. Fan vad de dör. Hejdå. Tryck sig om det vid mig tills vi kan göra det. Jävla sen. Vad fan händer där? Jag tror de planterar en C4 utan anledning. Ja. Vad gör det där då? Typ. Kolla, det är en ring för fan. Täcker hill där uppe nordväst. Se till den i kapp. Han är ute. Tänk på att leoparden som har kommit. Ja, så förväntar jag att bli du död. Men vi... MG2. De kan ha slängt sin egna hub. Det är chans, stor chans alltså. Typ man kan... Det är troligtvis den väldigt full när vi vet. Fordon är nordöst. Jag sa granat, helvete! Yeah, the radio is inside, radio is inside. I'm shoveling. Cover me. Thank you, medic. Come to me if you want. Medic, I need some heals if you can. I'm on the hab. I'm on the radio. Jag kunde alltså inte. Thank you. Thank you. The radio is inside the building. Come, come, come. The radio is inside. You can stop digging that, there's no need to dig that, we're digging that right. Fortsätt sälja, hämta transport. Radio ner. Radio down, radio. Hur fan går radio ner? Radio nere, radio down, radio down. Jag
get that guy up. What the? Get him up. Nej, jävla bajs eller dig. Välvilla, det är jävla. Nej, då gör vi för snabbt. Om vi försöker samlas där på södra sidan efter artillerit kommer så hämtar vi. Samling på markören kommer med transport. Jag blir panga noobs. Är det bara jag som är ledig och dricker eller? Ja. Det är konstigt. Ja, jag är också ledig men jag har ingen sprit hem. Är det du vill inte friend och sådär? Oh shit, vad händer då? Ja, Siddan, den där är fan på dig alltså. Fuck you Siddan, dra åt helvete. Det finns en logi i main. Det var kul om inte alla hade dött. Nej, vi tar login från hubben. Fuck lodges, vi kommer inte över. I'm on my way. 10 seconds. 10 kul. Ja, spelet visste att det var ditt fel. Fredde, ska du ha login också eller? Några sekunder. Kolla på tab. Vad skjuter vi på? Inf. Träd. Implantar. Efter de här vägnarna kör vi helt avsittning så tar vi fel. Ska vi inte hoppa in i tunneln direkt tror jag det? Vänta där inne. Ja. Vi har skjutit nedkämpad. Brum. Ja, det är här. Avsittning in i tunneln. Det är Fred och... Latt rätt söder om latt. Spritblockan. Jag har det, halva. Spring in med här. Ha på mig, inuti. Lägger på tunnel. Alla killar själv. Kommer in bakifrån. Jag har patagerat säga här inne. Vi håller ingång. Token, håll bakom oss. Noll, machine gun, håll bakom. Lab, RTBR, vi har bara 20% HP kvar. Resten, håll upp ni. Visst, det är ju Militia, det här är enda hubben de har här omkring. De har inte ja, men fy fan vad bra vi är. Är det ju de har två, eller? De har två. Gräv ner radion och snäppar. Då har vi MG-serna. Trixie, vi har ingen spawnpunkt, Trixie. Kom tillbaka. Finns en spawnpunkt? Är det någon som håller, alltså där vi kom in eller? Jag tog det. Ja, fint. Jag hör mycket fotsteg över oss alltså, Trixie var bra. Vadå? Måste se så här. 3/4 är inte på kapp. Radion är på sista steget. Ja, håll den där. Kör på 29 MG. Det är en tank där. Ja, det är BMP. Ja, vi har honom. Jag ser en stöd svar. Och en tank. BMP plus. Han har ätit en tandem och en hit. Ja, men nu kan de ju... Där är BMP. Behöver du med? Nolly! Medic! Till skådlin! Tanken rör han sig igen eller? Det är BM tror jag som rör. Fattat. Nolly tillbaka upp ner vid den. Det blev toa.
västra happen. Tycker du också tryck. Ja, vi kan dra kappa tillbaka igen nu på den som är ute. Eller om ni vill ha till labs så får ni gärna göra det. Den har kanske check. Nej. Det var först. Stiden du behöver. Det är omöjligt att skjuta tanken. Han står skitbra. Eller dåligt. Beroende på hur man ser. Jag tycker jag kan backa ett steg om du. Faxkod 6, sa han det? Ja, han sa det. Till mitt ansikte. Ja, men gud. Nej, jag har inte sagt det upp. Det är bara på det skit i. Jag säger, vad fan, vad dåliga ni är? Vi är på objekt där. Bara, vad fan, vad dåliga ni är? Det är så jag. Mest vad jag förstår svensk. Jag får nog vara för dig. Lyssna. Jag ska sätta den där ljuden så vet jag inte riktigt. BMW 2B1 där nere. Nej. Det är sista flaggen här. Ja. Jag skulle tro det var. Det här gången lyckades sätta upp med en fob så att vi, det är därför vi håller ganska länge. Ja. Du vet vars alla är. Men fan vad jag fick se. Ja. Så håller du honom när vi gick upp. Ja, jo, men det tog lite tid. Det var bara för att vi fick vi nya för många typ som var runt oss i kruken. Ja precis, nu kan ju spana in här. Yay! Yay! Vi kunde inte kappa för att Trixie sprang ut och dog. Men vi vann ändå, det är lugnt. Och vi, fy fan vi krossa! Wow! Easy way, hey, hey boys. More than half kills. More than 50%. Close.